som ville sälja shit. Han kom emot mig och jag undrar, vad är det nu då? Och shitet, det var plötsligt mitt. Så fick jag då för första gången nojan och visste ej till vem att gå. För över rymde runt omkring mig allas blickar. Sluta växte fram i glasar, vart ska jag stiga? Allt för denna lilla shitbit i min ficka. Med måttligt lugn och sans så tog jag mig ut till Skansen, där jag fick vara helt i fred. En kompis och hans brud dök upp och vi blev så glada, och jag fick ju någon att röka med. Så var det då min tur att få nyfikenheten stillad av erfarenheten då av. Det dröjde inte länge förrän vi blev så tända. Tyckte att någon som finns ska bli med fått till ända. I detta det som kunde vara som en stor gända. Artificiell bra. Människor helst göra.